Idag så är då tanken att vi ska flyga lite längre än tidigare. Vi ska flyga till ön Abu Musa. Och anledningen till att vi ska göra det är för att vi försöker helt enkelt stänga av Irans kommunikationsvägar och transportleder in i det ockuperade Dubai. Och det här kommer bli en aningen lång flygning som kommer att ske i dåligt väder. Resterna av en tropisk orkan som befunnit sig över Indiska oceanen har kommit in över Persiska viken. Så de närmaste dagarna kan vi lita på att vi får riktigt jäkla dåligt väder, men ingenting som hindrar våra operationer. Fartyg i Persiska viken har dock nästan gemensamt alla gått in mot hamn, så av den anledningen så förväntar vi oss inte att den iranska flottan kan göra någonting åt den här operationen. På västra delen av ön här så finns det några egyptiska lastfartyg. De får vi inte angripa. Därför att då blir egyptierna som flyger med oss, det vill säga cold flight, väldigt sura. Så vi får inte bomba egyptierna, helt enkelt. Sen så har varje flight ett uppdelat mål. Så jag kommer ta målen i den ordning jag förväntar mig att de kommer att angripas. Till en början så har vi en luftvärnsställning nere på halvön här nere. Den består av ett okänt luftvärnssystem, relativt kort räckvidd på grund av vädret. Men det är alltså en Enfield 2 som kommer att slå ut det med strikes och klusterbomber. Så vi kommer gå in först och vi kommer slå ut det luftvärnet. När det är gjort så kommer vi att anropa övriga flights om att om att ni kan påbörja anfalla era mål. Nästa mål är en rad med fordon som finns längs en av öns vägar. Det här är primärmålet för Springfield. Och Springfield har ju då begärt beväpning därefter. Nästa mål är en helikopterplatta, men vi förväntar oss att helikoptrarna inte kommer stanna så där jäkla länge efter att vi har påbörjat anfallet. Det här målet får anses vara en sekundär måltavla för Springfield och Enfield 1. Samt möjligt då Enfield 2, beroende på vad Enfield 2 har för sig när luftvärnet är utslaget. Enfield 1 ska slå ut ett gäng ubåtar som har baserats nära ön. Ön är inte dimensionerad för att hantera ubåtar och just nu så misstänker vi att de ligger där lite på grund av vädret och för att de inte tar sig hem till Iran helt enkelt. Det är i alla fall en väldigt bra möjlighet för oss att slå ut så många ubåtar vi kan. Och därför så kommer Enfield 1 att sättas på det. Enfield har också valt ut sin beväpning för det uppdraget. På ön så finns det totalt 8, jag repeterar, 8 FM Tiger 2 från det iranska flygvapnet. Dessa är målade i helgrönt. Så ni kommer att kunna identifiera dem mot våra egna ökenkamouflagefärgade FM-or. Men som sagt, helgröna FM-or är fientliga. Dock så är det så att de har antagligen en väldigt låg beredskap. Så vi förväntar oss att det kommer ta ett tag innan de faktiskt kommer upp i luften. Och när de gör det så är det möjligt att de inte ens har hunnit lasta på robotar eller mot. Sen så finns det också möjlighet att fienden har small arms fire, såsom Boforskanoner eller kulsprutor och fordon och liknande kring ön. Så håll er försiktiga på låg höjd. Vägbas Sharia, som ligger här borta. Nej, förlåt, här borta. Är öppen för trafik. Skippy landar förhoppningsvis först. Och det går att ladda om och tanka där. Så att om man missar målet första vändan så är det bara att hoppa iväg till
vägbasen och ladda om och försöka igen. Snabb repetition gällande Shrike-robotarna. De är inte speciellt träffsäkra, men det finns bara en radar vi behöver slå ut. Så 6 robotar på det borde duga gott. Sen så fungerar de lite som sidewinders, så man väntar tills man har rätt ton i hörlurarna tills man avfyrar. Så tonen är alltså lite mera shrill. Ja, alla i 2 berättar, tack så. Så det är grunderna för Shrikes helt enkelt. Tystnad, men som ett ja.
Solen nu visuellt klockan 11, jag byter kurs. Avamos är nu klockan 12.
nya kanonen. Jag går in mot plattan med en klusterbomb till. Vänta. Hade grön.
iranska markeringar också. Dessvärre flyger han ju bara aningen fortare än mig också. Keep it going. Infield at the
Robert. Har du höger?
Kult 2 landningväg, bra USA. Tror jag har raketen för 2 avfall till. För att rapportera in när ni är Winchester helt enkelt. Spring till 3, går in mot sitt mål från sydöst. Kärja vägbas, söker inbound. Jag behöver dra mot kärja
omedelbart. Stick till huvudbasen. Erik, du tar lead för Vision. Jag ansluter när jag har oskadat flygplan igen. Okej, jag ska inte eskortera dig till Sharia då. Det enda jag behöver just nu är dels det du inte kan ge. Jag kan ju tala om var du hamnar sen när du hamnar i drinken. Vägbas Sharia, emergency, shooter inbound, final. Vad som händer med dina landställ? Du kan fråga, men jag är inte säker på att du får ett svar. Så jag kommer inte härifrån. Det är väl det snabba svaret. Ja, men vad det såg ut som utgångs försvann. Du får starta på vänster sida helt enkelt. För det verkar som att den här sidan är nu avstängd för trafik.